so much to do. My love for you can never end. A new record score, my very best friend. The summer 99, so far so good. Not a single day apart from you. Together we are a winning team. Without competition, there's nothing to win. Ooh, I got butterflies in my stomach. Ooh, so great with you above, my love in the sky. Ooh, only one. We cannot fail, not a single. Vad har du köpt i den här påsen idag då? Muffin. Johan, nu har vi kaffe. Crème fraîche, det är viktigt. Man kan laga mat med bara crème fraîche, speciellt gott. Tonfisk. Två lagom stora lökar. Det ska vara ungefär lika stora. Två. Fastnar den i min video. Och så då har jag upptäckt att man kan liksom ta loss videon, vända upp och ner på den och få ut kassetten. Utan, men om man riktigt är det promo. Ja, men då ska vi ta det extra. Ja, men det är sätt igång. Men vad säger du, Johan? Jag har två. Samma. Men du ser, jag tror inte jag skulle våga mäta nu. Och då har han ändå tränat. Jag tränar ju. Jag tror du går nu. Nu får du. Ja, men jag sa ju att det var. Ja, ja. Ja, men det var ett kort pride när du vände dig bort. Torsgatan. Elbil, boy, en Elbil, studion. Alice, Lisa, en Elbil. Boy, en rockar. Johnny, gunga er och tillbaka på Fry. Heter det? Fan, Linköping. Det är en plancha som jag har gjort i den i dörren. De har varit kulade. Jaha, illa. Det är små gjort i dörren. Ja, men det står universitet på alla. Jag har skrivit ett Alice universitet, så man kan sätta den var som helst. I de här byggnaderna, på de här byggnaderna där vi brukar plancha, så finns det så när man går in små så här ansvarsbara för kulturmästeriet, och där ska vi sätta planschen. Det har vi gjort. Fan vad larvigt alltså. Du har 200 planscher du kan sätta upp på 6 dagar. Jag har ungefär lika många, eller jag har ungefär hälften som ska i stan. Men kör lagom, och sen så får vi ta resten i stan då. Ja, det får ju...
Det får inte bli mindre än vad de andra har. Det är nej. Inte lika mycket. Nej. Vi får... Ja, vi, jag kan ju göra att jag driver allt annat skit och sitter bara på våra. Det är tomt så sent på kvällen, då kan du riva lite liksom. Ja, då driver jag. Lite försiktigt. Det här är ett kos och det här förstår jag verkligen till. Alltså det är såhär, Thomas, min kära styrfar, ska ha någon sorts jättefest för massa bikers. Men mamma var ju såhär inne med och sa såhär, ni kan väl dra ner på sminket. Alltså det här är ju, alltså galna bikers, alltså det är ju, ja, det är bara hårda killar. De kommer kunna alltså, bara kasta öl på oss. Jag sa till mamma såhär, ja men kör vi så drar vi inte ner på oss. Kör vi så kör vi vår grej fort ut, liksom vi ska inte med såhär. För jag tror att de kan tycka att det är kul. Alltså jag tror att vi kan få dem att tycka att det är roligt. I alla fall skratta åt det lite liksom. Men det vet man ju inte. Alltså de kan ju verkligen bara behöva ut oss. Alltså Thomas får ju presentera mig som hans dotter liksom. För han ju verkligen respekterar sig. Men alltså det är ju livsfarligt. Av den anledningen att jag skulle ha rätt skulle inte stå på mig för en spelning. Jag skulle inte vilja spela för bågkillar för jag känner ingen gemenskap med dem. Och jag vet att väldigt många bågkillar har sjuka idéer. Liksom. Jag har ingen aning om vad den här motorcykelklubben står för. Och jag misstänker inte att de står för något konstigt. Men väldigt många motorcykelklubbar har konstiga värderingar. Men om det var en kristen motorklubb skulle jag kunna ställa upp. Eller om det var en antivåldsmotorklubb. Jag ser ingen klubb. Vi var en av dem. Kan man säga? Vi var en av dem. Ja, men det är ju tomt. Jag tänker på att vi var en av dem. Kan jag säga att det är en bakal för att vara skriktom? Ja, precis. Vi är en av dem som blev utklassade av Bert. En av de 1437 eller vad det var. Som skickade in och hoppades på lycka. Hoppades på att bli rikskändisar över en natt. Och alla skulle prata om tempot. Det här är i alla fall bidraget. Så här går den. Melodi nummer 6. Kram av gruppen Tempels. Den ska man ha en handduk över ansiktet. Det vore extra spännande. Nej. Men det är kallt idag. Ja, det är kallt. Jag plockar ner det. Ja, okej då. Mitt i natten. Kolla ditt boja. Ja, visst. Kolla. Hur fan tänker ni igen? Det här är ett boja att kolla snuten här för att... Och inte bara snuten måste man vara försiktig med. Pensionärerna också efter oss. Vana planschare kan man ju lugnt säga. Efter några år i branschen så blir man ju så här. Man kan det här. Summer 99, summer 01, so far so good. Not a single day apart from you. Together we are a winning team. Without competition, there's nothing to win. Oh, I got a butterfly in my stomach. Oh, so great. With you above, my love in the sky. Whoa, hole in one. We cannot fail a single time. Josefin Lande och jag gick, vi gick i samma folkhögskola. Och då gick vi i en liten flumskola. Men sen kom vi fram till hennes specialarbete och den var sång då givetvis att hon hade skrivit en egen låt.
Och då stod allihopa i hela klassen bara så här, att det var så underbart. Det var så fint att hon fick liksom en femma bara rakt utav allihopa faktiskt. Mm. Och även mig. Ja. Okej. Jag vet, Tempus liksom, det är miraklet på jorden. Men Tempus, det, jag vill höja Tempus i skyarna. Josefin har ju sån där röst, lite Tracy Chapman över hennes röst. Kommer lite in då, Armin. Jag har en ren hand. Hör det? Nu har vi lätt sista allting. Det gör vi i och för sig med röda läppar också där. Ja, du har rätt, alltså det tycker jag att du har rätt i, det här med att att vi som, alltså man ser bilden så här lite rockers, så lyssnar på låten på ett annat sätt. Men samtidigt så har kanske en del hört den och kanske vill ha en mer färgbild, eller? Vad tycker Boje? Färg eller svartvitt? Alltså svart där, ja. Och sen går det svart över lite för glitter av. Ja, lite svart. Och sen bilden. Ja. Och sen all text, röd. Hej, Emily! Hej! Tempus in the house! Hallå! Tja, vad mycket kom vi? Ja. Frågan är om då man ska göra en singel med drömmar. Det är liksom tanken som jag har tänkt. Mm. Och när är den klar? Den är ju klar och den här remixen är klar, förutom då om vi ska, du pratade någonting om någon vers förut. Ja, jag är nöjd med remixen om jag ska vara riktigt ärlig. Då måste du ta upp det med honom snart, för att han tror att det är helt klart. Jag vill inte säga, du får själv ta upp det med honom om du är nöjd. Ja, ingen kommer att spela den i det syfte som vi har hittat på att den ska spela. För ingen kan dansa till det där. Kommer vi prata om ett tredje spår, just för att sälja mer till vänner. Det går mycket lättare än man säger tre låtar. Och den är inspelad, själva förtrollad. Men det han ska göra, han lade ju på de här trummorna bara lite på skoj. Mm. Men han ska göra en lite roligare remix, så att det blir en förtrollad till singen och en ren plain förtrollad till skivan. Mm. Menar du att det skulle vara en singel med fyra spår? Nej, tre. Drömmar. Drömmar remix, förtrollad remix. Okej, en remix av den. Nej, remix av förtrollad. Men precis. Men så att, fjol och grejer. Men så att, ja, visst, massa häftigt. Precis, att singeln är ju, alltså drömmar och förtrollad remix är ju i princip klar, ja, så fort vi vill. Mm. Mm. Ja, det är februari singel och 1 mars full CD. Ja. Det är ju ganska bra datum. Det blir bra. Ja. Då säger vi det till honom, att det har Anneli bestämt. Ja, det är precis vårt. Men vi vill att det ska komma igång, vi är djuriga som alltid sitter och studsar. Medan andra sen så vill vi inte stressa ihop någonting. Så det är precis mina idealdatum. För Vi sitter också med hela stan. Så här. Och lite andra konstiga ord som står så här. Ja. Så det hör ihop med det där. Det är mest riktat till journalisterna. Så att de ska liksom
få nys om, så att de kan inte ha missat det. Här är en ny grej som jag också har gjort. Det är allt jag får, Rosa Mejlund. Det är julklappar. Det är julklappar, det är det. Tack. Kan jag sätta på väggen? Ja, det är ingenting på väggarna här. Så måste du ha lite flyers också. Så du kan dela till dina vänner. Ja, det kostar att trycka en sån. Ja, det kostar 45 spänn, alltså. Vi har inte gjort så många. Det var billigt. Det var till oss själva. Några viktiga personer som har fått. Men alltså, den där, den var så jävla bra, den bilden, alltså. Ja, jag tycker den här är bra. Ett förslag på en spännande plansch. Ja. Lite rosa, lite pop, lite rock. Lite... Eller som kanske är releaseutskick. Någonting med den där rosa bilden kan man ju alltid göra något ballt av. Nu ska vi få se vad det är. Det är den där tvätta damen. Men... Det här är min egen. Ren är den faktiskt. Så här såg ju t-shirten ut. Ja, precis. Vi har en idé om en singelomslag. Ja. Nämligen en fyrkantig singel så här med silvertempus. Och kanske att man skriver drömmar under. Det är jag inte riktigt säker på. Helt svart och så silvertempus. Alltså bara det svarta. Så att man, för vi har tänkt, förut ville vi ha en bild på framsidan. Eller framförallt jag ville det. Men jag har ändrat lite. För att nu har vi skrytit så mycket med tempus på stan. Så att alla har sett tempus. Och när den står på en skivhylla så ska de se den för någon annan singel, ska det bara synas tempus. Den gjordes direkt efter Håkan Hellström-skivan hade kommit och så lyssnade vi på den. Och det märker verkligen att den blev inspirerad av den. Så att den har inte samma kvalitet som den här, den har den inte. Men den är party på spelningar för att... Himla draglig. Precis. Du kan få höra på den om du vill. Du bara att sätta på den. Första den växlar lite tempon upp och ner. Ja, det är häftig slinga där på till. Boje, det är häftig slinga där på till. Ja. Det gjorde du på plats i repokalen, va? Nej, jag tror det här, va? Jag tog hem det, va? Jag vet inte vad jag skulle göra. Spela in låt som inte hittar på något längre. Funky. Jag tar första. Så jag har min fejta grej efteråt. Tredje låt. En till. Ja, där var den. Får du höra på lite... Tekno här, Daniel. Det här är bara en teknoversion av drömmar. Som var, det var vi två som var tillsammans. Vilket space! Det är allt med nu! Då står vi här. Tack för huvudet. Tack fina. Skulle du kunna få in hur mycket dubbelt, trippelt så mycket till? Helst skulle man ha en hytt så att det fanns plats för alla. Ja. Men det är en sån här som vore perfekt att ha. Ja, fast med dubbel hytt. Ja, precis. Ja. Med dubbel hytt. Det här är liksom, det här är jag tänker King Diamond 70-tal. Ser du fastna? Det här är King Diamond 70-tal. Det fastnar den igen. Va? Jag trycker ner på den här. Ja. En gasa. Ja, du fattar en matta, eller hur? Gör den? Ja, det gör den. Vänta, rör den. Titta bara, titta en gång. Dra upp den. Nej, den är hängen då. Får trycka för hårt bara. Men den kommer ju upp efter några sekunder. Nej, bara, så får det inte vara. Nej. Fan, det är ett jävla livsfarligt. Du kan få pengar tillbaka igen. Men det är bara när man trycker i botten alltså. Ja. Så vad läskigt. Ja. Lyfta i lite gubben då. Vi tryckte ner den fast här. Då höll du på att köra av vägen och dö. Ja. Kanske du får lite pengar tillbaka. Men det, vad gör man om den fastnar? Då trycker man bara i läget friläge och vrider av tändningen, eller hur? Ja.
man kanske inte hinner göra om det är någon som hoppar fram förbi. Där är det. Vi kör. E20. Det är här. Ja, där är det. Trängnet, det har det varit, va? Eller? Ja. Vi är på väg förbi Trängnet. Q8 ligger där. Harad. Barva. Kula. Eftertuna. Det är det sängen, ja. Jag har haft lite problem med bilen. Ja. Gasen låser sig i botten när man trycker den i botten. Det är därför vi har kört sakta. Ja. Skitläskigt alltså. Vi skulle köra om det i början, vet du. I Stockholm. Så bara... Det låste sig gasen och den kom inte upp först efter 10 sekunder. Och det, även fast vi drog upp den så hände det. Alltså man fick upp gasen men den låste sig i motorn liksom. Så det, den har låst sig kanske 20 gånger på vägen nu. Köpte en sån här Jack Daniels en gång. Fan vad äcklig den var. Det är ju riktigt. Fan de plattar in den alltså. Det är jävla äcklig. Jag fattar inte vad man dricker i det alltså. Det är jättekonst, sitta ett tag, jag sitter gärna ett tag. Alltså. Vi ska vara där fyra senast. Alltså. Ni har inga fiskbitar? Okej, men nu satt jag på en tallrik pommes frites alltså. Var det en pommes? Ja, jag tänkte det. Alltså, jag är inte köpt på, det är där du vill ha fisk. Har du något annat? Du kan ju ta lite då. Ja, lite... Alltså, du har ju sallad där borta. Okej. Kan man inte satsa på en tallrik på pizza? En tallrik på pizza. Har ni bearnaisesås så? Kan du få det? Då tar jag. Och sen lite sådana här gröna pepperoni. Pepperoni, ja. Bra. Sen är jag jättenöjd. Hej, har du kort? Ja då. Gör det. Jag vill ha så här. Och en kaffe. Och en mellankola. Förrätt till både lunch och middag och efterrätt till varje middag. Oj, du har bara... Jag svullar. Ja, fan vet jag, 200 kilo på. Nej, ja. Inte riktigt, 150 kanske. Jag tror jag tar en hamburgertallrik lite jämnare då. Ja. Det blir bra så. Ja, ja. 30 kronor då. Ska jag ta mig? Får jag 80 tillbaka där? Det kanske inte spelar roll. Jag kanske får 50 lapp på en 20 hjälp. Det spelar ingen roll. Tack i alla fall. Massa grillbida på. Jag vill ha catch. Jag vill också ha lite med peppar. Det finns peppar där uppe, Kim, men kan du peppra lite i ditt så kan jag doppa lite. Snälla. Fast det står citronpeppar där, det kanske inte finns vanliga peppar. Är det här gott? Nej. Det är inget gott, men det är något. Nu vill jag ha en tandpetare, sen går vi, eller? Ja, vi går! Det är häftigt, eller? Ja. Vart bra! Galet band, kommer till Eskilstuna. Glitterrockbandet Tempest kör en riktig glittershow på kårhuset. Smink och platå. Glittershow. Eskilstuna, 23.00. Jag vill bara köpa. Coola killar i tidningen idag, så fan vad häftigt. Det är svårt att smälta, men så jävla bra bild alltså. Fy fan, raka av alltså. Bättre bild finns ju inte liksom. Det där är en rockig bild som heter duga. Ja. Det får ju inte faktiskt. Har du skrivit? Ja, jag skrev det. Våran show heter Sminkplatå numera. Ja. Det var jag som har kommit. Jag skrev det. De vet inte ens om att vi har en show som heter Sminkplatå. Ja. Det vet inte jag heller. Ja, det är fan. Det är bara, fan, det är bara bra. Nej, det var så jävla bra! Du ser, det är värsta... Han bara, shit.
Alltså, vi är oetablerade och får en stor jävla bild så här i kalender. Ja. Och vi är grymma mål. Det är så jävla bra bild. Ser du då? Den är bättre än någonsin, den här bilden. Om man lagt ljus här. Alltså, man ska ju börja en liten stad, alltså, då har man lättare att slå. Kolla, nej, de har klippt ut. Kolla, pressbilen står kvar där. Ja. Coolt. De har... Nej, det är svårt att se vad det är när man står så här. Då ser jag inte vad ni är. Absolut. Ska vi ringa här? Vad fan är de nu då? Ska vi bära lite då? Så har vi det tråkigaste översträcket. Mm, precis. Ja, det var slut. Du har inte varit här va? Det är värsta jag har aldrig sett. Ja, jag har varit här och badat en gång i skolan för det. Du har kvart egentligen så kvar i bilen. Hör aldrig det. Okej, rökmaskinen ska kvar i bilen. Jävlar. Stolar, kan man ha. Det är ju riktigt fast, bilar. Flashiga ljus, grejer. Det var mycket rött då. Skit har ni lite röda sådana där? Vi spelar lite kärlekspop, så det är jättehärligt. Vi kör rött, blått och vitt. Vad kul. Kör vi. Du skrev ju någon ljus. Nej, jag glömde den hemma. Glömde du? Okej. Ja. Men det var det med. Okej. Vi bara skriver ner. Det var du som skulle fixa ljus eller? Vi brukar alltid skriva ner. Vissa vill ha, vissa inte, men det är svårt för dig som inte har hört låtarna. Men vi ändå skriver ner lite så här gillar vi, eller där skulle vi kunna ha oss det på refrängen, eller alltså lite mer push där, eller lite kanske soft ljus på den. Oj, här så här står det jättefina grejer så att du håller din jackväska nära dig. Så är det smart, pappa. Mm. Du kanske får hålla en fram för dig, jag vet inte. Gör det så. Hej! Hej! Är det ljus? Hej! Josefin! Micke? Yes. Oj! Vänta! Där! Tjena! Tjena, Micke! Vad schysst! Vad fint är det nu? Vi kan ta fram baskaggen. Du behöver inte stå där. Här, Micke då. Här är baskaggen.